Sitt. Varsågod. Att belöna sin hund gör man utav många olika anledningar. Du vill förstärka ett beteende framför allt. Belöning kan bestå utav många olika saker. Det kan vara en klapp, ett beröm, men också en belöning med en godis. Det vi ser att det finns väldigt mycket godis på marknaden idag som inte anpassas speciellt bra till hunden. Till exempel innehåller de ganska mycket socker. Det ska vi absolut inte ha till våra hundar för det påverkar deras tandhygien. Ett godis som har en låg fetthalt är också väldigt bra att välja. För då blir inte hunden tjock samtidigt som vi belönar. För vi vill ju kunna belöna ganska ofta för att förstärka det här beteendet. När jag belönar Ida här, min hund, så belönar jag henne när vi tränar lydnad. Då har jag valt ett godis som är torrt, som är lätt att ha i fickan. Ida, sitt upp. Ah, duktig.